What's up, WARSAMENATORS, and welcome to today's video. I'm actually so busy today and booked, alhamdulillah. I have so many things to do today, so I was like, okay, why not just vlog it? So let's go, because this is going to be one of the most craziest days ever. So let's go, WARSAMENATORs, and have a lovely time. That was so much fun. That was so cute. Hej! Våra första gäster har kommit. Vad heter ni? Jag heter Rina. Jag heter Olivia. Jag heter Jovana. Och jag heter Ella. Och vad är vårt favoritfotbollslag? SK. Hej! Man ser att jag jobbar för kulturplatån. Outro, kör vi igen. Okej allihopa, alltså jag vet inte om det är svenska eller engelska, det är alltid så här jobbigt. Så jag spelar alltid in i engelska och i svenska. Ibland somaliska när jag ska. Okej allihopa, tack så mycket för att ni kollade på veckans video. Jag hoppas verkligen ni gillar den här videon. Glöm inte att likea den här videon och kommentera gärna vad ni tyckte. Hej WARSAMENATORS, just nu är jag på väg till en fest. Jag är på väg till Dinas övernattningsfest. Här är presenten och vi är ready to go to party. Jag har inte så mycket tid på mig och fixa mig. Men så jag går ut med de kläderna jag jobbar med idag. Det ska bli late. Oh my God. Happy birthday Dina, mashallah, you're finally 18. Finally. Big girl. Happy birthday to you. Happy Okay guys, so Dina kommer snart in. I am so excited, I'm so ready. Vem är det som leker med lampan?
Okej allihopa, vi lämnar till Dinas fest. Som ni kan höra, min röst is gone. It's been a long, crazy 24 hours. But you know what I'm saying? Don't forget to like this video and give it a big thumbs up. Sa precis det. Men tack så mycket för att ni kollat. My voice is gone. Let's give this video a big thumbs up. Okay, så ska jag fortsätta göra daily vlog. Let's go! Yeah. I don't understand what's in the room. If Pakis loves it, it's good. It's very good.